Har du känt det? Du, är det okej om jag tänder en cigg? Är det okej om jag röker, frågar jag. Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Shanti Rooney och är skådespelare. Mina uppsatser från högstadiet håller på att falla i glömska. Tillsammans med lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är en berättelse om mobbing. Han hade rött, lockigt hår. Han var perfekt att reta. För när han blev arg började han att stamma och kinderna blåstes upp som två ballonger. Men mellan 8 och 9 hände något. Han färgade håret, började träna, opererade bort närsyntheten och tränade bort den roliga stamningen när han blev arg. Men detta var bara ett drag i hans djävulska plan. Sommaren hade han vikt åt efterforskningar på sina plågor och andar. Han hade hittat papper på att mobbarnas föräldrar hade betalningsanmärkningar och lyckats komma över sjukhusjournaler som skvallrade om medfödda defekter och allergier. På bara några månader lyckades han få hela jävla skolan att börja skratta och trakassera mobbarna. Det blev en fröjd att gå till skolan. Han trivdes, han mådde bra. Och på skolavsluten sprang han ut genom dörrarna med händerna i vädret som en segrare. Han hade inte bara överlevt. Han hade sett till att mobbarna blivit söndermobbare. Yes! Du kan dra ner pianot. Fan vad skönt med ett lyckligt slut. Jag minns att vi hade en kille i klassen som var lite retad. Och flera av killarna som varit på honom fick sig en riktig tankeställare. Jag menar, vad fan? Man vill ju inte åka dit. Jag ska kolla här vad jag fick för kommentarer på den. Ja, ah, det är otroligt. Jag fick en 4 för det här. Jag tycker du har skildrat problematiken kring mobbningen bra. Kanske är hem det bästa sättet att lösa en sån här svår och allvarlig fråga. Ja, men absolut. Sen så stavar du fortfarande väldigt illa, Shanti. Men den här gången väljer jag se igenom det. Bra, absolut. Det är bra, Shanti, men vi tar en tagning till. Du slår där i mitt. Nej, jag är nöjd. Men kom igen, den 4. Så sluta skaka på huvudet och så... Du kan hämta en askkopp istället, där måste vi fan fira, jag vill fimpa. Eller ska jag behöva köra upp fimparna i röven på dig? Nej, jag hämtar en askkopp.